132 år. Det är nyheten för att det är en kort på poäng. Startar 130 och Johnny Rasmussen från Filsen på 7 poäng. Startar 238 Max Gladblad med 200, 2 poäng. Startar med 74 Niklas Lillhälla Svensson Storfors med 4 poäng. Startar 307 Andreas Pettersson från Skeptuna på 7 poäng. Startar 327 Patrik Albinsson från Fredriksbergsen på Åsvind genom med 2 poäng. 280 Zack Lattan. På ytterkort så har vi integrer för första gången. Det är en rolig av att göra. Det är flagga på gång och det är stoppet på 4 och det är även så att det är Kristian som får den svarta flaggan. Det är tveksamt om det kommer att räcka till. Det är att det är något som har fått räcka till.